Äktenskapsfrågan av Sonja Åkesson ur Husfrid 1964. Vara vit mans slav. Vit man, vara snäll ibland, ja visst. Dammsuga golven och spela kort med barnen i helgen. Vit man vara på förjävligt humör och svära fula ord många dagar. Vit man inte tåla slarv. Vit man inte tåla stekad mat. Vit man inte tåla dum mening. Vit man får stora anfall, snubbla barnens pjäxor. Vara vit mans slav, föda annan mans barn, föda vit mans barn. Vit man taga hand, bekosta alla barnen. Aldrig bliva fri stora skuld till vit man. Vit man tjäna lön på sina arbete. Vit man köpa saker. Vit man köpa hustru. Hustru diska sås. Hustru koka lort. Hustru sköta grums. Vara vit mans slav. Vit man tänka många tankar, bliva tokig. Vara vit mans slav. Vit man supa full, slå sönder saker. Vara vit mans slav. Vit man tröttna gammalt bröst, gammal mage. Vit man tröttna gammal hustru. Ber far åt helvete. Vit man tröttna annan mans barn. Vara vit mans slav. Komma krypa knäna. Tigga. Vara vit mans slav.